Hej du grabben, kan du se mig vägen till Paris? Va? Hallå? Ja. Jag ska till Paris, ingen Paris. Har du varit i Paris? Nej. Det var någon som sa att du kom från Paris. Är du Paris? Är du svensk eller fransman? Ja, jag är svensk. Du är svensk, ja. Du går som går i Paris när vi. På Champs, har du Champs-Élysées heter det sån i Paris? Nej. Du har varit alltså. Nej. Ja, men det kan vi åka samman. Kan du upp sån? Kan du vara fakir, tror du? Jag tränger en fakir. Har du varit fakir förut? Nej. Nej. Jag har en svigmatta hemma du kan träna på. Okej. Okay. Vill du bli fakir? Ja, det ja, du kan åka till, visst fan, du kan tjäna goda pengar i Paris, ja. Ja, ja. Då tiden du klarar att åka dit så åker vi så snabbt som möjligt. Vi tränger folk där. Ja, ja. Har du jobbat här i Sverige? Ja. Du jobbar alltså? Vad jobbar du med då? Jag jobbar på en krog. En krog? Aha. Vad säljer du på krogen? Nej, jag säljer inget. Ingenting på krogen? Nej. Du jobbar på krogen? Inte säljer någonting? Vad gör man där då? Jag jobbar i garderoben. Aha, på hen på Olsen? Nej, på Rajas. Det är nog så, men det kommer dit på lördag. Eller på lördag ska jag... Ja. Tar du av på mina dollar? Hur många dollar tickar du? Vad ska jag göra med det? Har du pengeskap? Kassaskap? Har du det? Nej. Ja, det må du ha till att du inte kommer dit. Känner du Jönssonligan? Ja, ja. Går de på krogen? Har du sett dem? Nej. De kommer på lördag, tänker jag. Eller lördag ska jag på dans. Då kommer jag. Ja, ja. Tar du av på min dollar? Har du inget kassaskap? Nej. Ja, det må du skaffa en kassaskap. Fan. Det får jag göra nu alltså. Ja, du ska få en kassaskap till mig. Det kommer det russiske, amerikanske... Jag heter Glenn och kommer ifrån Göteborg. Ja, du är på Göteborg, ja. Ja. Det är krog i Göteborg du snackar om. Nej, det är här. Det är här. Ska du pendla mellan Göteborg och Arvika? Pendlar du alltså? Nej, jag bor här i Arvika. Ja, det är välkommen. Jag är från Göteborg. Ja, känner du Ingmar? Göteborg heter Glenn. Känner du Ingmar Jönsson? Ingo? Ingo. Världens bästa boxare. Nej. Han var Göteborg. Ingmar Johansson, ja, högaren, han känner du, vad fan. Ja, han känner jag igen. Vad gör du i Göteborg då? Vad gör du här då? Nej, jag bor här nu. Vad gör man i Göteborg då? Va? Vad gör du i Göteborg? Vad man gör? Ja, vad gör man? Glad, god och snäll. Snäll som fan. Har du varit på hotellet Gotia? Ja då. Har du varit sen 2020 morgon på disco? Nej, inte disco, men jag har varit där uppe. Ja, jag såg det sist gång. Tack för intervjun. Ja, det är 3 år sedan. Tack. Vad heter du, sa du? Linus. Vi tar till Paris imorgon med mig. Ja, det gör vi. Tack. Det är klart. Thank you.